Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. På kanalen som finns redan ASOS vanliga 24 luckors adventskalender. Men jag bestämde mig också för att beställa hem det här. Det här är, oj den är sönder här ser jag nu. Det här är alltså ASOS 12 dagars kalender. Jag vet inte riktigt syftet med det här. Jag tror att 12 dagars kanske är en annan religion än vad jul och Christmas är liksom. Jag vet inte om det är, är det judendomen som firar Hanukka, förlåt för min okunnighet. Möjligtvis, men det här är i alla fall 12 dagars kalender från ASOS. Så jag tänkte passa på att lägga upp den här också så att ni får se. Den kommer också i en sån här härlig akryllåda som de andra. Jag såg att min hade fått en stöt här borta. Jag hoppas att produkterna är klara, det gör inte så jättemycket. Men det är min små handtag så den här kan jag definitivt ta kvar. Men jag tänker att jag är lite crammed på tid så vi hoppar in i den här. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om ni handlar den här eller någon av de andra tusentals kalendrarna som jag öppnat på min YouTube-kanal. Ni får också jättegärna prenumerera för det hjälper mig otroligt mycket om ni tycker att jag gör ett bra jobb med adventskalendrarna. Tack så mycket. Men nu kör vi igång med lucka nummer 1. Ska vi se här. Jag sliter upp den. I lucka nummer 1. Så är det. Från The Ordinary, deras Natural Moisturizing Factors. Jag har använt den här förut, jag har pratat om den på kanalen förut. Jag tycker den är helt okej. Är man torrare i huden så är den bättre än om du är oljig. Har du lite akne benägen hud så hade jag hoppat den, för att den kan vara lite kloggande tycker jag. Men den är väldigt härlig, den har aminosyror, den har hyaluronic acid, den har derma, vad heter det, lipids, vänta det kanske står. Ja, den har i alla fall jättemycket härliga grejer i sig, så att, men som sagt, håll dig borta från den ifall du är väldigt aknebenägen. Annars är det nice, det här är också en full size på 30 ml. Jag kom på nu på sammanfattningen på förra videon så glömde jag att visa spektrumpenseln. Damn it, det gör inget. Lucka nummer 4 tänkte jag säga, nej, 4 flyttade jag på. Lucka nummer 2 i 12 dagars kalendern är också någonting från Spectrum. Det här är Spectrum, Spectrums svamp helt enkelt. Create Magic Up Magic with Latex Free Blending Sponge. Den ser och känns väldigt bra ut. Den här måste jag också spara och testa. Jag brukar göra såna här testar nytt smink videor från grejerna från kalendrarna. Det här får definitivt hoppa in i den videon. Jätteroligt, älskar svampar. Nummer 3. Älskar öppna adventskalendrar. Oh, det var dokartong till så liten. Det här är i alla fall Sand och Sky Australian Pink Clay Pore Refining Face Mask. Det här är en djuprengörande lermask. Jag har testat den innan. Den säger att den detoxar huden. Jag vet inte riktigt om jag håller med om det. Men den har i alla fall vitamin A, alltså retinol i sig. Så man får vara lite försiktig. Glöm inte bort att använda solskydd när du använder en sån här typ av produkt. Ni ska inte glömma bort att använda solskydd ändå givetvis. Fyra! Sheetmask! Från Glamglow! Jag är inte jättebig fan av Glamglow som hudvårdsmärke måste jag säga. De har fruktansvärt mycket skit i väldigt mycket av deras produkter. Samtidigt som jag älskar en del andra saker som till exempel settingsprayen. Jag har inte testat några sheetmask däremot. Det ser ut som att den har lite lace på sig. Glow Lace. Radiance Boosting Hydrating Sheetmask. Ja, kanske det. Jättekul tycker jag. Eller ska ju sheetmask, jag tycker det är en jättekul grej. Det kan inte kosta många kronor för företagen att lägga i kalendrarna. Och det är superkul att testa och se om man hittar några nya favoriter. Sedan är det en till i samma storlek, nummer 5. En till sheetmask. Nu vad de vill. Och det här är också från Dr. Jart. Det fick vi ju då, spoiler, i den större ASOS-kalendern. Det här är deras Vital Hydra Solution Deep Hydration Sheetmask. Superfin. Supertaggad, jag är skittaggad på den här. Jag älskar som sagt inte det. Den är designad för att återfukta på djupet och återställa samt skydda hudens egna fuktighet. Obsessed. Den här kanske tant behöver imorgon. Med tanke på att jag idag försöker filma typ 5 adventskalendrar och få upp dem och jag jobbar och jag ska jobba imorgon. Jag kommer inte sova mycket i natt så jag kanske behöver den innan jag går och lägger mig ikväll. Lucka nummer 6. Gud, det är så kul. Adventskalendrar är roligt. Mm. Det här är en sån här Deep Sleep Pillow Spray ifrån This Works.
Jag förstår att många tycker att de här är kul. Jag vet att ni brukar skriva det när jag rantar lite om det här, med här. Men jag fixar inte det här med mina migräner och du vet sådär. Så att jag kan inte ha den här. Däremot, som jag sa också förut, så kan jag använda de här som en... vad heter det? Hemsprit typ. Det brukar jag göra. Och efter adventskalendern brukar man alltid få typ 55 såna här. En i varje kalender typ av något slag. Så kul, men not for me. Nummer 7. Fy fasen. Jag ska strax åka iväg och jobba, hörni. Jag kan inte vara så här taggad då. Någonting stort. Nummer 7 har en Nip & Fab Exfoliate Glycolic Scrub Fix. Har velat testa mer från Nip & Fab. Det är systermärken med Rodeol, för er som vet vad det är för märke. Det här är liksom budgetmärket som går under samma paraply som Rodeol. Så Nip & Fabs, gillar man Rodeols produkter så kommer man ju definitivt göra Nip & Fab, för det görs i samma fabriker av samma människor. Det här är alltså en exfolierande med glycolic och salicylic acid. Så taggad! Jag har fått en annan produkt från dem också i någon av de andra kalendrarna. Och I'm very excited, den kommer jag också spara. Det är inte bra när jag ska spara så här mycket grejer, hörni. Jag lovade mig själv och er att jag inte skulle göra det i år. Men it is what it is. Nummer 8. Nu ska vi se, jag ska hålla koll på min egen tid. Okej, det här är Dr. Pawpaw, deras multipurpose soothing balm with natural pawpaw. Deras orange balm. Och det här är alltså typ konsistens som ett vaselin, som man kan använda på torra läppar, torra armbågar, som ett läppbalsam, som ett läppstift. Det här är ju orange liksom. Ja, plomberat, så jag ska inte öppna den. Superpopulärt, jätteomtyckt bland makeupartister och allting. Kul, ingenting nytt för mig. Väldigt poppis vet jag, de är veganska också och sådär, så därför är de ofta väldigt poppis. Jättekul grej att få, jag har 150 stycken sådana där, känns det som. Nummer 9. I kartong nummer 9 så är det en mascara ifrån Makeup Revolution, eller Revolution. Det här är deras The Mascara Revolution. Så det här är alltså en av deras mascaror, full size. Jättekul. Jag använder alltid sådana här, som man kan flyga iväg med, blup, blup, blup. Och är inte så big fan av mascaror, men om vi ska få mascaror så tar jag gärna full size. Och jag gillar jättemycket från Revolution. Jag tror att jag har testat den här, men jag minns inte. Får titta på det. Ibland får jag titta på mina egna videor för att liksom kunna veta om jag har sett saker eller inte. Förstår ni? Det här är lucka nummer 10, så det är tre kvar med den här. Och det är en, oj, jag har inte testat någonting ifrån det här märket. Jag visste inte att de fanns på ASOS. Det här är alltså Florence by Millis, ni vet, Stranger Things bruden. Och det här är alltså deras Tint and Tame Brow Gel i Clear. Skitkul! Den här ska jag definitivt spara. För att jag vill testa lite från det här märket. Är det något märke som ni vill att jag ska testa, så får ni gärna säga till. Jag vet att ni är några som bad om den när det lanserades, men inte direkt. Älskar brungeléer, älskar brun, älskar smink. Jättekul! Det är rätt många fullsizer i den här, om jag ska vara ärlig. För den här billiga prislappen så kan det här vara kul bara att och fira med sig själv en fredag. Oh, lashes! I den näst sista luckan så får vi ett par Double Wispies ifrån Ardell. Wispiesarna är ju helt fantastiska och Double Wispies är ju verkligen upp i min kanal så att säga. Jättekul. Det här tror jag också är en frans som många skulle tycka om. De är ändå ganska dramatiska men inte superlånga och inte... I think you will really like it. Shit, alltså värdet på den här måste nästan vara bättre än den stora. Det här är nummer 12, alltså om man slår på hälften liksom. Det här är nummer 12 då, den sista. Nej. Från NARS. Laguna bronzer. Jag har redan den här i full size. Men jag har den inte i den här förpackningen. Är det den nya förpackningen eller den limited edition? Oh, fuck me alltså. Inte för någon sån, men den här 12 dagars kalendern var kanske bättre. Jag vill ha allting kvar förutom den här claymasken och deep sleep grejer. Just saying. Men jag visar er i bild nu en liten sammanfattning på alla grejerna som var i den här boxen. Alltså 12 produkter, perfekt om man vill bara
lyxat till det lite. Den här var inte alls dyr, några hundralappar bara. Och så himla bra grejer. Verkligen en lyxig liten extra box, måste jag säga. Det som jag är mest taggad på måste väl vara Nars, men nu har jag kanske den här redan, jag tror det. Och den här faktiskt Florence by Mills grejen och Nippon Fab och allt det andra. Det här kommer bli ett svårt år att släppa några som helst av produkterna. Hoppas att ni tyckte det var okej att jag även la upp den här 12 dagars kalendern. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Använd mina reklamlänkar och allt sånt där. Så skulle jag bli kanonglad. Ha en fin dag och sen syns vi igen imorgon. Eller sen. Det beror på hur många kalendrar jag hinner få upp. Men snart, jag lovar. Hejdå!